Då säger jag hej och välkommen till denna lucka. Idag ska vi göra knäck. Och vi ska försöka få till en knäck som vi inte biter ut plomberna och förstör tänderna med. Och vi ska också fylla sådana här kristaller och göra en liten annorlunda variant sådär som jag har sett att någon annan har gjort och jag tror att det här kan bli väldigt gott. Så häng med! När vi gör knäck nu så är det ingen mening att vi håller på att fjanta på med några 2 deciliter här och där utan vi kör 5 deciliter på allting. Alltså knäck består ju grunden av grädde, socker och sirap. 5 deciliter av varje kör vi i en kastrull och kokar upp det. Som ni vet så brukar jag chansa mycket och gå på känn när jag bakar och lagar mat och sådär. Men nu ska jag erkänna en sak. När jag gör knäck, då är det ingen känsla som gäller. Då är det temperatur. Vill man få det här bra och perfekt, då gör man så. Inga kulprover och annat sånt där som man också kan göra om man vill. Men 125 grader, där har vi den perfekta temperaturen för knäck. Medan det där kokar upp och ska komma till sin rätta temperatur så ska vi ta och förbereda lite annat. Vi ska hacka mandel. Ungefär en deciliter tar jag till det här nu som ska i sen då. Och det här är ju valfritt såklart. Man kanske inte tål mandel och då skippar man helt enkelt det. Men för mig så är det så här. En knäck utan mandel. Nej. Det är ingen knäck det. Nu är knäcken snart färdigkokt här och då gäller det att vara lite snabb vet ni för att då ska vi i med mandeln. Vi ska också blanda i lite ströbröd, lite bakpulver och en klick smör. Det här är för att knäcken ska bli bra. Och inte så himla hård. Alltså jag tycker det blir mycket bättre knäck om man kör i de här grejerna. Smöret gör att den blir lite lenare. De här andra grejerna gör att det liksom blir lite porösare. Alltså det kommer bli så himla bra. Nu ska vi bara hänga med. Det står på 123 grader. 125. Då stoppar vi och så bara ho, ihop med det. Och nu använder vi oss av en sån här fantastisk tratt för att fylla. Ja, men då så var det klart då.
Och så är det bara stelna. Och så måste vi provsmaka den här också. Alltså den här har ju hunnit stelna, det går ju ganska fort ändå. Och jag vet inte hur många det blev här, men ganska många. Men jag skriver ett recept i beskrivningen som kanske också passar om man inte vill göra 200 stycken. Mm. Hej. Hej. Här har vi då Linda som sitter och textar. Nu kan hon behöva smaka en sån här. Ska jag smaka en sån här? Ja, jag vill gärna veta hur det här blev. Jag funderar om man kunde toppa dem med liksom någonting. Mm, jag tänkte också det. Man ska blanda en sån här färskost och smör. Alltså en sån... Ja, men så liksom en liten... Ja, jag tänker också det. Det kan man absolut göra. Men jag tar en... Ja, ni måste provsmaka den här. Alltså det jag såg recept på, det var att du skulle man liksom in med hela och äta det som en vanlig knäck. Okej. Okay. Skål då. Skål. Mm. Varför inte, liksom? Ja. Det är som en liten bakgrund, en kaka. Jag känner att kombinationen var lite oväntad på något vis. Men det är inte fel. Men, nej, inte fel. Utan mer så bara, vad var det här för crossover? Liksom svensk julknäck och asiatisk frityrsmet. Alltså typ så kändes det. Ja, men bra. Supergott. Alltså det vart ju något mer än bara en knäck. Ja. Och som du säger så, man kan ju fylla det. Så du kan ju lägga på grädde och bär bara. Alltså lite så här. Eller vad du nu vill. Kan man göra en liten smak. Ja, ett lager med liksom bara lite tung smält choklad på ska man kunna göra. Ja. Mm. Men kan ju variera. Men de är god som de är. Ja. Så där, hörrni. Då var årets knäckkokning klar. Och vi tar och tackar för att ni har kollat på den här luckan. Hoppas att ni gillar det. Tumma upp den här videon. Prenumerera på kanalen. Och häng vidare med oss här i julstöket. Så ses vi imorgon igen.